Ankon utvecklar mjukvara för restaurangbranschen. Allt från kassasystem på restaurangen till online-orderlösningar där gästen själv beställer sin mat. För några år sedan så behövde vi verkligen snabba upp utvecklingen på Ancon. Så jag tittade på några olika länder där vi kunde lägga ut utvecklingen. Jag tittade på Polen, på Indien, på Sri Lanka. Och när jag träffade grabbarna på Kelsey, då var det verkligen boom. Där hade jag någon som förstod mig och det gjorde valet mycket lätt. Vi började för några år sedan med outsourcingen och till en början så gick det faktiskt inte jättebra, utan det var lite svårt att veta vem var det som ansvarade för vad och hur vi skulle kommunicera med varandra och så vidare. Så efter 1,5 år eller någonting så stängde vi ner outsourcingen för en stund. Sen började igen och då började vi med någonting som kallas fixed project. Helt enkelt där vi har ett projekt. Det här är vad som ska byggas, så här ska det se ut. Och Kelsey ledde då projektledningen på det här projektet. Och det gick så bra. Så efter det så har vi gjort det ett par gånger. Och idag så jobbar vi faktiskt med löpande team med 16 utvecklare, QA, projektledning, design. Där vi egentligen har lagt allting hos Kelsey. Så någonstans har det handlat om att lägga hela projektledningen och då har det fungerat väldigt bra. Helt klart kulturen. Jag träffade ju massa olika outsourcing partners och när jag träffade Kelsey-gänget så var det verkligen en helt annan liga. Vi förstår varandra, samma kultur, det känns precis som mina egna grabbar och tjejer på bolaget.